Vaken. Greta nu typ. Ja, hon är så löjlig. Jag har aldrig, har du träffat mig någon gång mer? Är det för att Karin är helt ny? För jag har aldrig hört. Nej, men när du träffade henne i somras. Nej, men hon är så här. Jag hör det. Och sen efter en stund så... Och ni kan gå fram och klappa henne nu. Ja. Aldrig. Hon skulle inte göra Men någonting. Karin är ingen hundmänniska. Nej, och då... Nej. Men hon är så här fjantig. Hon kan sitta så här och låsa på det här viset och sitta bredvid. Och man får sitta och klia henne. Sen kan hon börja, när man slutar då. Och då sitter hon och puffar på en. Men ändå låter hon. Mm. Jaha. Ja, det är för sent. Nej, men så jävla dum en hund. Va? Ligg och skäms. Ja, det där var ju rädd. Tyst nu. Ja, hon är så osäker. Jag bussar sa hon